Vad är det bästa ni vet? Om ni inte haft kameran där, då hade jag sagt dricka pils när du lyssnar på Oasis. Gamla 90-talsbandet. Det hade jag sagt. Det är det bästa jag vet. Samtidigt då. I garaget. I garaget, ja. Mm. Vi heter Jakob och Nina och vi driver Hamra krog. Hamra krog är ju väldigt speciellt för det ligger ju väldigt långt ut på södra Gotland. Det är inte så många som bor här, men det är ju väldigt socialt liv ändå för att vi känner ju alla. Krogen har blivit lite som en knutpunkt så många kommer liksom också ensamma och träffar. Vet att det alltid finns någon som de känner att det är härligt att prata med. Och de mötena är ju helt fantastiska tycker jag. Det är opretentiöst. Det känns nog ganska äkta och genuint, ja. Tror jag. Jag hoppas att folk känner så. Att de kommer lite som hem till oss. Liksom. Så logistiken är ju skillnad. Jag har jobbat som kock i Stockholm innan jag kom hit. Och det är ju väldigt skillnad på råvaror och sådär. Att man inte kan få leverans. Man bara ringer ett samtal. Utan det är logistik. Och sen blir det självklart att man köper grejer på internet. Och ställer prylar på nätet. Alltså, eller köper hem postorder. Absolut, ja. Mm. Det är lifesaver ibland. Liksom, när man bara, jag behöver ha tag på det här nu. Liksom. Och det tar ju lika lång tid att åka in till Visby. Så nästan köpa det på postorder. När det gäller kaffet så krånglar vi verkligen inte till det. Det är bryggkaffe och det blir ganska skön stämning. Jag tror alla blir lite jordade av det. Liksom. Att, det är det vi har. Mm. Det blir inga macchiatos, det blir inga espressos utan det är bryggkaffe med mjölk om man har tur. Vår vardagshjälte är ju absolut kaffebryggaren. Ja, men det går fort och man får också påfyllning. Man kan liksom sitta lite längre med sin kaffekopp. Precis. Det är härligt. När det är mest intensivt i juni, juli, augusti, då ses ju vi väldigt lite över dagen. Liksom. Så vi försöker liksom styra upp något litet möte. Ibland räcker det med 5 minuter över en kopp kaffe och det känns som ett viktigt möte, verkligen. Men här känns det som att det finns inget som tar min energi här, utan den finns kvar. Jag kan bara fylla på hela tiden. Ska du vinka?